robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och skoj och bygga någonting skoj. Det är en motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Leo, Lea och Lifty leker i sanden. Vad gör du, Lea? En båt. Och Lifty gör en stjärna. Lea och Leo har en röd sandform. En till båt är klar. Det här är grävmaskinen Skop. Titta! Har du sett vad många båtar vi har? Oj, oj! Jag tycker vi sätter båten i vattnet. Det är nog ingen bra idé. Det är ju ingen riktig båt. Det är ju bara en sandform. Men vad har du gjort nu? Ni måste ta upp båten ur vattnet. Det är ju en form. Den kommer sjunka. Oj, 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 oj. Skop åker så fort han kan. Robotarna står på bron. De fiskar. Röda roboten, vakna! Du har fått en båt på kroken. Vänta! Tappa den inte! Plask! Oj, båten trillade ner i vattnet igen. Halloj, vad håller ni på med? Vi försöker fånga en båt. Men var är båten? Den driver iväg med strömmen. Det beror ju på att det bara var en vanlig sandform. Oj, titta. Lea är arg nu. Var inte arg, Lea. Vi kan nog hitta en till båt. Vet ni, det vi behöver är en motorbåt. En radiostyrd båt så att den inte försvinner iväg. Leo, har du delar till en motorbåt med dig? Ja. Då sätter vi ihop delarna. Det röda skrovet. Två batterier som driver motorn. Själva motorn. Båtens däck med styrhytt. En propeller. Ett roder. Och antennen till radiostyrningen. Båten färdig. Nu ska jag sätta ner den i vattnet. Oj, oj. Vänta lite. Jag tror vi behöver en radiosändare först. Häng med. Bilarna åker till Liftys affär för att välja en radiosändare. Här finns tre olika sändare. Vilken ska de välja? Den här blir bra. Tack så mycket! Då ska vi se om sändaren fungerar ihop med motorbåten. Rodret fungerar! Propellern också! Då är det dags att leka! Jag får!
först. Jag vill också köra. Jag med. Och jag med. Vi ska inte bråka, vänner. Vi kan använda en ramsa istället. Och jag kan räkna ramsa. 1, 2, 3. På det fjärde ska det ske. Ja! Vilken tur Lift du har. Han får börja köra motorbåten. Motorbåten åker framåt. Här går det undan. Och den funkar inte. Vänd nu! Det går så fort. Båten är på väg längs strandkanten. Lifty är en bra kapten. Plask! Du är jättebra på att köra motorbåt. Den lila roboten vill också pröva att köra motorbåten. Följ efter båten, bilar. Här kommer en bro. Oj då! Motorbåten körde på grund. Men titta! Här ligger ju sandformen! Men så bra! Vems tur är det att köra motorbåten nu? Lifty och Sko, robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och stoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en huv. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Leo. Lastbilen Leo. Vilken solig dag! Vem är det som kommer här? Hej Leo! Vilken snygg mössa du har! Ja, idag är det julafton. Och det är dags att klä julgranen. Med julgransljus. Och kulor. Leo ser sig själv i en kula. Men vilka är det här? Robotarna. Hejsan. Robotarna vill också se sina spegelbilder. Men det är något som saknas. Det sitter inget i toppen av granen. Kan ni hjälpa mig att klä granen? Oj, robotarna vill gärna vara med och klä granen. Var försiktiga. Håll hårt i stegen. Men det ska sitta en stjärna högst upp. Den är inte i lådan. Jag är strax tillbaka. Var försiktig. Leo har glömt stjärnan hemma hos Scoop. Scoop! Hej Scoop! Kan du leta efter stjärnan till julgranen? Va? Här är stjärnan! Tack så mycket! Vi kommer få den finaste julgran vi någonsin har haft! Underbart! En av robotarna försöker nå den högsta grenen. Oj, det ser lite vingligt ut där uppe. Leo, Scoop, skynda er. Robotarna är inte försiktiga. Sluta leka. Vänta på Leo. Oj, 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 oj. Vad är det som händer? Är allt okej, robot? Granen föll omkull. Och alla kulorna är trasiga. Och julgransbelysningen är sönder. För
följ efter mig. Robotarna vill resa upp granen igen. Vår julgran! Robotarna skäms för det de gjorde. Och bilarna är ledsna. Oh. Varför lyssnade de inte på Leo? Vi drar ur kontakten så att inte någon får en stöt. Vi får klura ut någonting. Men vi har inga fler kulor. Vi har något ännu bättre. Jag undrar vad Lea tänker på. Har ni kommit på det? Vad kan de klä granen med? Hörrni, då sätter vi igång. Oh. Robotarna och bilarna åker och letar efter fler julgransprydnader. Leo letar i garaget. De här kugghjulen passar bra. De har flera färger och är fina. Lifty har åkt i sin affär. Han tänker dekorera granen med frukt. Ananas och bananer. Scoop gillar att laga mat. Jag kan ta med pepparkakor. Scoop dekorerar granen med pepparkaksgubbar. Aha. Lea letar efter dekorationer på bilskroten. Nu vet jag. Hon tar också några kugghjul som Leo, plus några blinkande ljus. Har roboten gjort en snöboll? Nej, den kan inte sitta i julgranen. Grankottar, de passar jättebra. Nu kan vi klä granen. Och vi sätter den i en fot så den inte trillar omkull igen. Och stjärnan sätter vi i toppen. Titta vad jag hittar! Kakor och frukt. Så fin den blev. Ja! Var är robotarna? Robotarna har lagat sladden med en strömbrytare. Tänd granen nu. Det funkar. Slingan lyser och stjärnan lika så. Kakor! Huh? Robot! Oh, nej! Hoppa ner med dig, robot! Kör in i granen! God jul allesammans! Lifty och Scoop, robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och skoj och bygga någonting skoj. Lastbilen Leo och grävmaskinen Scoop leker med en boll. Hej på er! Spelar ni fotboll? Ja. Vad kul! Och vad gör Lea? Hejsan! Så fint det blir!
Lea fixar i trädgården framför sitt garage. Och robotarna leker med sin bil. Den röda roboten har hittat en boll. Oj, den körde över blommorna. Hörrni, stanna! Ta det lugnt. Det är ju bara blommor. Lea kör bort alla leksakerna eftersom robotarna inte är försiktiga. Du förstår inte. Scoop, det är en japansk trädgård. Och här ska det bli en fontän. Det är jättesvårt att bygga en fontän, förstår du? Lea börjar rita hur fontänen ska se ut. Så där. Oj, den är jättefin. Då hämtar vi delarna. Ja, och jag ska gräva ett hål. Bara lite till. Men oj! Scoop har stött på en sten. Och stenen måste lyftas upp. Men den är tung. Hejsan! Vill ni ha hjälp? Hjälp oss att dra! Alla bilarna hjälps åt, men de kan inte rubba stenen. Kanske om robotarna hjälper till. Ja. Hurra! Ja! De fick upp stenen ur jorden. Och nu kan kranen lyfta den ur hålet. Robotarna ställer stenen vid ingången till trädgården. Och här kommer Leo. Han har delarna med sig. Det här är fontänens bassäng som ska fyllas med vatten. Vi sätter i några lampor för att lysa upp vattnet. En pump. Och några vattenrör. Och det här är grunden som de fina stenarna ska staplas på. Och här kommer de. Robotarna lägger ut stenar runt bassängen. Hurra! Nu sätter vi på den. Den fungerar inte. Jag tror att vi har glömt vattnet. Vilken bil transporterar vatten? Betongblandaren. Eller? Tankbilen. Vattenbilen! Vattenbilen fyller fontänen med vatten.
Titta, nu fungerar fontänen. Det plaskar. Robotar. Nu kan bilarna ha ännu roligare när de leker vid Leas garage. Vilken fin fontän de byggde.